Både Hasse Aro och Carl-Jan Granqvist hängde löst förra veckan. Och nu satsar båda dansarna på att jucka sig till poäng hos juryn. Ja, jag tänkte, vi fick ju kritik från juryn förra gången att vi var lite tråkiga. Jag har aldrig sagt det, jag vill jag är tråkig. Men, så att nu ska vi inte vara det, nu kör vi en show som vi hoppas blir så sprakande så att den döljer de tekniska brister som ligger där under. Så juckandet ska dölja tekniken? Ja, precis. Ja, men du har god teknik också. Ja, men vi drar bra blickarna till höfterna, ja. Så ser man inte fötterna. Det är tanken. Men som sagt var, Hasse var knappast ensam. Nej, men det är väl alltid skönt med ett fredagsjuck. Den har vi faktiskt inte övat så mycket på, för den satt på en gång. Jag förstår inte. Faktiskt, ja. Jo, men det har jag tränat på tidigare.